Detta är din årliga påminnelse om att spela golf, inte golfsving här ute på golfbanan. Åtminstone inte om du spelar så bra som möjligt, skjuter så låga scorer som möjligt och sänker ditt handicap så mycket det bara går. Hej, Max här. Och det jag menar med spel och inte golfsving är ju att när jag kommer ut här på golfbanan så kommer golfbanan börja ställa mig frågor och du ska bara komma upp med svar. Svaren handlar om att ta bollen från punkt A till punkt B på ett så säkert och så repeterbart sätt som möjligt. Det handlar väldigt lite om hur du faktiskt gör det med din teknik. Många golfare fastnar i branschen. Vi fastnar med tanken på hur jag ska göra med armbågen, hur jag ska göra med axeln. Alla de här grejerna, även när jag kommer ut hit. Har du tränat teknik hela vintern, har du tränat golfsving hela vintern, då är det dags att ta det steget ut till golfbanan just nu. Har du inte tränat någon teknik eller kanske någon golf överhuvudtaget och du är här ute, men då har du ett beslut att fatta. Ska du träna någonting, men då gör vi det på ranchen och här spelar vi. Spelet är ju det som hela skåren kommer grundas i. Faktum är att du kan slå förvånansvärt mycket konstiga och halvdåliga slag och fortfarande få en bra skår om du kan lära dig spelet snarare än att bara leva med din golfsving och din teknik, så vill vi istället lära oss att spela spelet. Exempel nummer ett. Vem bryr sig om din boll skruvar höger eller vänster eller går rakt när du slår en drive? Ligger den i fairway däremot, det bryr vi oss om. Ligger den längre fram eller kortare, det bryr vi oss om. Det är svaret på frågorna. Hittar vi bollen eller hittar vi den inte? Ja, men det bryr vi oss om. Och det är liksom det sporten går ut på när jag kommer ut på banan. Spela golf, inte golfsving.